nog med det. Har du fått en matta eller vad säger du? Ja. Ja, vad bra. Känner du igen mattan? Ja. Vad tror du att du ska göra då? Ni behöver till riktiga kaniner. Vi har en bur också, men den fick inte plats i paketet för den är så stor. Så jättemycket för cykeln.